Yes! Välkomna! Vlogg nummer 20. Det är dags igen för en rallyvlogg. Jag har längtat, jag hoppas ni har längtat. Vi ska alltså köra Vedumsmästerskapet imorgon. Och bilen behöver den sista lilla kärleken inför imorgon. Den är inte riktigt klar, nästan. Farsan allihopa har som sagt, som vi sa i förra, gjort ett grymt jobb. Och det har varit en del tid i verkstaden. Så jag tänker att vi börjar dagens avsnitt i verkstaden, va? Som ni ser är ju inte bilen riktigt klar. Det är lite kvar, men jag har fått ett paket idag. Så jag är så nyfiken på att se vad det är i. Så ska vi se om bilen blir klar. Så, let's bring the package. Yes! Här är det ju. Kolla, kolla, kolla. All right. Nu ska vi se, får man upp en sån här då? Vem älskar inte paket? Jag älskar paket. Kolla, ett paket med guld. Tack så jättemycket, Torssell Reklam. Stort tack. Behöver ni köpa loggar till en rallybil? För det är det här vi måste fixa inför imorgon. Alla dekaler gick ju sönder som var på skärmarna. Och då behöver vi nya loggar. Dels den här stora vita som man sätter siffrorna på. Den måste vi ha. Och sen har vi en annan massa dekaler som helt enkelt måste vara där. Och vi har ju även lite sponsordekaler. Sponsordekaler som måste på. Och så vi gör en liten shoutout till Torssell Reklam. Skitbra. Behöver du beställa dekaler till din tävlingsbil eller vad som helst, din vanliga bil, så har de kanonbra grejer. Boom! Check it out! Så det är ingen idé att hålla på det här. Vi sätter på grejerna och sen drar vi och kör rallytävling. Häng med oss på en maxad söndag. Fan vad trött jag kommer vara på måndag förmodligen, men det blir måndagens problem. Så är det ibland. God morgon. Ja. Tjena. Nu är vi här. Kolla, solen kommer också. Ja, det är ju perfekt. Det var på tiden faktiskt. Det var det faktiskt. Det har varit jäkligt kallt. Det har varit en rå morgon får jag nog erkänna också. Ja, det tog jag värmepaket i bilen. Ja, jo, vi är som sagt Vedum. Och ska ju köra Vedumsmästerskapet idag. Lilla VM också kallat. Ja. Bilen är ju hel igen och vi är ju första tävlingen efter våran lilla chipsilivip där. Så ja. Taggad för tusen och ser fram emot en kall, hård, regnig. Nej, inte, det är lite blött kan det vara. Men solig. Inte ja, jag tycker lite synd om Jonas som får sitta bredvid där. Jag hade ju aldrig suttit bredvid när jag hade kört. Ja, nej, inte en chans. Jag får se på racet efteråt, för jag kommer att blunda hela vägen. Får kolla på filmen och se hur dagen var sen. Ja, det blir kul. Jag litar bredvid dem. Det känns bra. Det blir jävligt roligt. Jag tror vi kommer att ha toppen då. Ja. Det blir vad vi gör det till. Ja. Ja. Jag hoppas på mycket grid girls nu när solen kommer också. Nu borde ju pompom. Vad är pompom tjejerna? Ja. Kanske farsan kanske kan köra lite pompom. Ja. Ja. Det är grid. Kan du vara grid girl pappa? Grid guy. Ja, jajamän. Vi kör igång tävlingen tycker jag. Så får ni bara åka med. Så ses vi sen, ja. Fint. Ciao. Yes. Nu ska vi köra reken. Då åker vi igenom sträckan innan. Så vi får en känsla hur den ser ut. Så här får man inte göra varje gång. Så att man passar på och suger in sig så mycket information man kan här. Jajamän. We'll be right back.
Den sista var inte riktigt meningen. Nej, jag kommer ju hålla på. Jävlar. Jag var bred och bred. Ja, den var fet. Den var roligare. Ja, det fan. Var tog den sista där? Jag tror fan jag tappade den här. Gött när man ser sina egna baklyktor, det är garvan. Nah, men det åker start. Det var det, ja. Så vi tar en macka istället. Var du på mackan då, Robert? Idag jobbar vi med falukorv och ägg och ketchup. Vi kan ju snacka om mackan istället eftersom tävling går åt helvete. Vad är det vinnande konceptet på macka? Jag skulle säga att det är när farsan har gjort dem. Det är egentligen du som är mackmästare. Du får komma hit och förklara hur mackan är som allra bäst. Det finns något av starköl måste man ha i degen. I degen? Ja, det är direkt doping alltså. Ja, ja okej. Okay. Men vad är ja. Bästa mackarna? 2 promille ungefär. Ja, då ligger de. Ja. Ja, men, som ja, det kör vi på. Skagenröra också. 2 promille? Ja. Säger vi hej. Ja, hej på dig. Är du med Jonas? Så nu är vi på väg hem igen. Dagens tävling, medlemsmästerskapet, avklarat. Händelserik dag ändå. Ja, absolut. Det hände mycket idag. Vi backade, motorn kokade lite. Det mesta som inte riktigt tänkte hända, hände. Tävlingsmässigt inget vidare, men som ni ser så har vi ändå haft det jävligt roligt. Ja, absolut. Det tycker jag. Har du haft det roligt eller bara frusit? Underbart. Underbart. Kort och koncist. Underbart. Du kan inte hänga mer ord än underbart eller? Nej, ja, det är de som finns. Vedum. Vedum är lika med underbart helt enkelt. Så vi signar ut. Så ses vi i nästa film. Håll utkik. Ha det gött. Ja, förlåt, jag tänkte kvar här. Det känns bra. Plåtsligt kvar. Han har varit sjuk i bilen.